filmar nu. Jag ska bara skicka ju. Vad säger man? Why women live longer than men? Ja, men än så länge så... Ja. Ja, det. Alltså vad fan är det här för grej? Va? De möter borta. Jaha. Nej, bara ta en till. Yes! Det är som att han bara tar tag och växlar upp. Jävlar vad duktar! Åh ja! Kasta in till nu! Vilken jävla champ! Oj, helvete! Vilken jävla ras! Det är värre än Skredsvik. Okej. Ja. Vilken champ! Ja, den här var, jag trodde han skulle göra färdigt programmet. Ja. Pappa Toki. Pappa Toki minna.